Uber en de halve timme kvar, sen är vi i Åbo. Ungefär en timme går vi ner och hämtar sakerna i hytten så vi slipper trängas med hissarna, för det är lite drygt att hålla på att stå med hissarna på däck 2 och trängas. Jag tror vi går ner och hämtar. Ja, vi hämtar då någon gång. I god tid slipper jag stå och vänta på hissen 100 år. För jag är redan nu nästan. Går till Varvrund så vi kommer tillbaka där borta sen. Kolla från däck 6 för det också ut. Var? Där ja. Ja, jag vet inte med det här. Så lov. Nej. Har fått typ 12, men har fått typ 3. Ja, 10 minuter. Det är lite kronor. Det är kaikki niin kuin meni samaan aikaan. Se on kuttariita. Tuo on myös traavassa. Mennään yksi jälkeen tänne.
Sexan, kolla därifrån också. De här går ju bara till sjua sen till trappen i en våning.